God morgon och välkomna tillbaka till Kaukasus. Jag har tagit mig friheten att bespara er från startup-sekvensen den här gången. Jag tror att ni är aningen bekanta med den, så vi rullar helt enkelt ut ur hangaren. Dagens uppdrag kommer att bli lite annorlunda än tidigare, därför att det här är inte enbart mysflygning, utan det är mysflygning med ett specifikt syfte. Vi har således ett uppdrag vi ska utföra. Vår AJS-37 Viggen har beväpnats för jaktuppgifter och vårt uppdrag kommer bli att ligga på över målområde fartyg, där vi kommer att först kontrollera att inget fientligt flyg rör sig allt för nära lufttankers, och sedan så kommer vi att röra oss inåt land för att se om vi kan hitta något av fiendens jaktsvep. Planet för dagen är målat i en jaktviks klara grå färg och vi är beväpnade med 6 stycken Robot 74. Jag ber om ursäkt, vi är beväpnade med 4 Robot 74 och 2 stycken Robot 24J. Robot 24J är lite mindre kapabla, men de borde vara tillräckliga för att hantera eventuella luftmål i zonen. Anledningen till att vi väljer just det här är för att skjuta på luftmål kan ibland vara lite roligt, och luftmålen på den här servern tenderar att faktiskt vara lite utmanande. Vi rör oss mot taxiplatsen och faktum är att vi håller utkik först och kollar om vi har någon på andra sidan. Inte. Jag hör eldgivning från en A10. Eller vad det är från den där F15. Identifierad, det är den F15. Man vet aldrig vad amerikanerna håller på med. Vi svänger ut på startbanan och förbereder för start. Enfield 1-1. Unable to clear for takeoff. Så, när kan vi... Ni hörde tornet, det innebär att vi sticker med all hast upp från det här stället innan det visar sig att den där Eagle-piloten bestämmer sig för att använda startbanan som något slags övningsfält. Jag menar, risken finns faktiskt att han gör det, eller att han har felidentifierat vart han faktiskt befinner sig någonstans. Eftersom vårt uppdrag just idag är jaktuppgifter, så kommer vi lägga oss högt. Vi kommer inte att göra det gamla vanliga Viggen-knepet och befinna oss i markklustret. Det kan vi spara till själva luftstriderna. Men i början så kommer vi vilja befinna oss lagom högt upp och på så vis ha ett övertag i både fart och höjd, så att vi kan välja fighten om vi nu skulle behöva det. Låst av en radar, men det borde inte vara några större problem med den saken. Vi stänger av efterbränningskammaren och går till normal drift på motorn. Vi höjer nosen något och låser in kursen, samtidigt som vi då tar oss en titt här. Just nu verkar det finnas ett lufthot här i närheten, och det är en FME. Resten av flygplanen här verkar vara fokuserad på att anfalla de här fartygen.
Lufttankers har rört sig lite mera ut mot havs, antagligen för att undvika robothotet från Molnya och Moskva samt enheterna här inne vid kusten. Den här F-18 kommer antagligen avsluta F-5, så där har vi ingenting att oroa oss för just nu. Det kan också vara värt att avspana om vi har en MIG-kontakt som en av våra Mirage-plan jagar efter där. Egentligen så verkar det som att vår patrull är på väg åt fel håll om MIG-planen är åt det hållet. Men jag misstänker att det kommer finnas fler tillfällen att anfalla MIG-plan. Vid något tillfälle ska vi också se till att ta hand om det här flygfältet, gå in lågt med bomber, men det blir inte idag. En sak jag verkligen skulle vilja ha, men som jag förstår är omöjligt på ett så analogt flygplan som Viggen, är att jag skulle vilja markera någonting på kartan här. Låt oss säga att jag markerar tanken. Så skulle jag väldigt gärna vilja att navigationssystemet berättade för mig vart målet var någonstans. Men det är inte så Viggen funkar. Det är inte attackversionen i alla fall. Vi kommer behöva göra manövrering för att inspektera hur det går med KC-130 och sedan kommer vi röra oss mot KC-135. Vi litar helt enkelt på att Hornet-piloten här kan hantera F5 utan att vi behöver gå till överljudsfart och ingripa. Jag ser en brand där borta, så det verkar som att dessutom som att vi får nya FM och de 120 slutar. 1-0-2. KC-135 är över flottgruppen just nu. 1-0-2. Det innebär att vårt uppdrag kommer att bli bar cap. Vi kommer att hålla utkik efter. 1-0-2. Håll käften, Skoshi. Vi kommer att röra oss mot KC-135 och sedan så kommer vi att följa den ut ur stridszonen och se om vi kommer behöva engagera F5-orna igen. Jag tror jag ser den där framme. Jag är rätt säker på att det där inte är en smutsfläck i alla fall. Vi ligger dessutom rätt okej på kurs, så det borde vara den. Okej, så F5 är tillbaka. Hade haft lite mer immersion så hade jag väl antagligen sagt någonting i stil med Oh boy, tre nya F5 är i området. Men så gör vi inte. Vi följer helt enkelt uppdraget, tar en titt på KC-135 rakt fram och när det är gjort så går vi in på bar cap för att om möjligt nedkämpa F5-orna.
Det är möjligt att vi kommer få lite competition när det kommer till att engagera FM-erna. Men det är bara kul. De flesta luftstrider är roligare om man har någon att faktiskt slåss med. Vi saktar in och håller oss utan att använda efterbränningskammaren. Vi har ett plan nedanför oss. Det är F-18, samma F-18 som nedkämpade en av F-5-orna. Vi går snabbare mot eller återtankningsplanet. Vi blir också pålåsta, men antagligen är det av egen radar, så vi behöver inte vara överdrivet oroliga på den punkten. Jag måste erkänna att ibland så är det bara skönt när ljudet för motorn zonar ut. Jag har inte hittat någon knapp för hur man sänker volymen på motorknappen ännu. Eftersom vi befinner oss så... det här hade jag redan gjort. Jag var lite orolig över att jag inte skulle ha fixat syret. Det påminner mig om att jag kanske borde ställa upp den där. Vi går upp jämsides. Allt väl här, vi går in i barcap. De där F5-orna är för nära tankningsplanen för att det här ska anses vara säkert. Så vi kommer att gå offensivt mot F5-orna. Även om F5-orna just nu retirerar så kan det vara blott en taktik för att se till att vi håller oss i position. Sex robotar fördelat på tre plan. Det borde fungera alldeles. Oj, en F-18 engagerade precis F-5-orna. En AIM-7 plockade precis en F-5-a. En AIM-7 är på väg mot en annan F-5-a. Horneten angrips också. Vi fäller tanken och drar dit så fort vi kan. Det är mycket möjligt att den där bålgetingen kommer att behöva hjälp. Han fick bara en av F5-erna med sina robotar. Vi ligger lagom nära. Som sagt, motorljudet buggar ut ibland, men vid det här... Jag tycker numera bara det är trevligt. Alla system är överlåtna till målledningsradar. F5-an och F18 har en F5-a bakom sig. Det är dags att ingripa. Vi saktar ner. Ingen överljudsfart är på här. Vi navigerar in och ser om vi inte kan hjälpa till. Han har en F5 bakom sig. Nu gäller det också att identifiera målen.
När den där femman går mot oss. Vi låter honom göra det. Vi har riktat in oss på F5-an. Han är nedanför oss. Där har vi det. Fox 2! Mål nedkämpat! Snälla, säg att det där faktiskt var en F5 också. Bekräftat! Vi har fått bort F5-an från F18. Finns det en F5-a till här? Det var en Robot 74 vi använde på den där killen. Vi fortsätter att täcka vår vän målgetingen. Se om vi kan plocka den där F5-an. Vi går högt. Jag kan inte se honom. Jo, vänta där igen. Där var han. Oklart om vi har läge. Jag vill inte riskera. Fox 2! Splash 2! Splash 2! Alltså det där var en träff, men jag vet inte om det var dödande träff bara. Okej. Okay. Vi utgår från att ni gick på en av facklorna. Eller? Vi har inte bekräftat att målet har blivit förstört. Bekräftat. Två F5-or nedkämpade. Jag säger det igen. Två F5-or är nedkämpade. Vi återvänder till barcap. Vi kollar bränslet och gör att vi är hyfsat när det kommer till bränslet. Vi tar oss tillbaka mot fartygen och eller för sig, vi kan försöka smyga oss in med den där F-18-skvadronen och se vad de tänker hitta på. Jag menar, uppenbarligen behöver bålgetingarna flygskydd.
slår av jaktradarn så de inte tror, eller inte jaktradarn men robotsökaren så vi inte råkar skicka iväg en mot dem. Vi sätter också vapnen på, jo vapnen är, om inte säkrade så är de i alla fall inställda på att inte fällas. Okej, FMO:na är tillbaka men jag tänker inte gå igen en undus med dem. I själva verket tänker jag ta en titt på vad F-18-planen där håller på med. Det kan vara så att de helt enkelt övar landningar på hangarfartyget. Eller så kan de formera upp sig för ett anfall. Ja, vi behöver svänga betydligt mer om vi ska hänga på bålgetingarna. Vi passerar en Harrier som är på väg åt andra hållet. Jag undrar om de inte tänker försöka lufttanka. Nej, de avser inte försöka lufttanka. Mer tro, eller så försöker de göra det med KC-130. Någon anfaller med helikopter. Vi har slagit på den del som gör att vi kan spåra olika vapen. Och någon fällde en jäkligt snygg bomb där på. Vi har passerat KC-135. Vi närmar oss bålgetinggruppen allt eftersom. När vi ser dem så är min avsikt att lägga mig i klassisk techformation över och ovan. Kontakt Hornets. Jo då, då går det för lufttankning. Vi täcker dem. Risk att vara den där, det här vill jag faktiskt se. De får med upp sig på KC-130. Vi ska se till att hålla vårt avstånd så att vi inte stör dem nu bara. Jag ser tre bålgetingar formera upp sig på 130. Vi saktar in.
kan ha varit så att de misstog det hela för ett anfall. Som sagt, vi flyger bara cap. Åh, en av dem har till och med Blue Angel skinnet till sin F-on. Nice! Vi stängde nästan av motorn där. Det var kanske inte riktigt det resultat jag var ute efter. Se om vi inte kan lägga oss något närmare. Han slår på ledlamporna för att markera sin närvaro. Bra där. Vi ligger i position. Dock var de aningen snabbare än vad jag var. Det sagt, vi ska inte överraska dem med en Sonic Boom eller något sådant. Vi går upp till marschfart. Och passerar till höger. Jag vet att det ser ut som jag linar upp för ett robotskott, men så elak är jag faktiskt inte. Dessutom vill jag stanna på den här servern. Jag har den här hemska misstanken om att om jag skulle få för mig att sätta ett robotskott här så skulle de antagligen sparka ut mig, och jag gillar att flyga här. Jag ska inte säga att det inte är lockande, för lockande är det givetvis. Men det är ingenting jag vill göra. Så, vi lägger oss där och låser in kurs. Sänker farten någorlunda. Så. Sänker farten som sagt.